Vi är här nu vid en av Konturas nyheter. Vad är det vi ser för någonting? Du ser en helt ny kassett från Kontura som heter CI5. Som har en väldigt ren förbränning. Och brinner otroligt rent och fint, Göran. Och sen har den en luftspolning över glaset. Plus att den har någonting som kallas för clean burning. Ren förbränning. Oavsett hur du ställer effektligt spjället så har den samma fina förbränning hela tiden. Men hur stor yta värmer en sån här kassett? Den ligger mellan 80 till 100 kvadrat. Om du bara kan få luften att cirkulera, det är det handlar om. Finns det några fler fördelar, ser du? Ja, du kan koppla till luft utifrån om man har möjligheten till det. Då sätter man en liten låda med en stor i bakkanten och kopplar på en slang och så drar man den utifrån huset. Hur stor del tycker du mysfaktorn har i en sån här kassett? Ja, mysfaktorn är ju alltid nummer ett. Och sedan att den då har väldigt stora glasytor och en bra luftspolning så att du ser mycket av elden. Du får inte det här sotet på glaset. Förutsättningen är att du då eldar med torr ved, givetvis. Men vilka tycker du ska investera i en sån här kassett? Det ska alla göra som har en öppen eldstad. Du får mycket mer ekonomi i det än att du ska trycka ut massa luft ifrån huset. Varför tycker du man ska välja Kontura? Det är svensktillverkat och det är det absolut senaste med tekniken på marknaden.